Adrian Collini i första mål. V86-5. Han har vunnit med Affinity Face. Grattis! Tack. Mm. Klart du skulle leda hela vägen med ett sånt läge. Ja, och denna hästen är ju egentligen en årgångshäst, så att lite bortglömd var hon, men i grund och botten så kan hon mycket, så det blir lätt idag. Mm, men nu har hon väl tagit några kliv sista starterna? Jag tycker hon har varit lite besviken på det. Även fast hon gjort okej i lopp, så vet jag att hon har mer, och hon tränar liksom med mina kullhästar där hemma, så att man har ju väntat på att det ska, polletten ska falla ner, och nu verkar det som att vi är där. Mm. Sunrise blir spännande ikväll med, va? Sunrise, ja. Är det inte så? Jo, Sunrise. Sunrise. Ja, det ska bli jäkligt spännande faktiskt. Dante sa jag måste ha något kul idag, så han åkte ut och värmde honom. Men han var lyrisk, och det är en bomb. Mm. Ska vi se så småningom sista loppet ikväll. Lördags var det kul med två fina vinnare, Perfect Face och Carly Smart. Fantastiskt fina hästar, bägge två måste jag säga. Carly var ju nästan lite överraskad att hon var en sån där dynamit direkt när hon kom ut. Men det var en ren njutning i 1640 meter. Perfect Face har vi ju haft lite tankar om hela tiden. Och det verkar ju som att hon har liksom hittat rätt på alla plan nu. Och ja, hon är faktiskt bättre än vad Carly var vid den tidpunkten. Så det kan bära långt. Och då blir det väl drottning Silvias pokal? Det blir det. Grattis! Tack! Till Adrian som precis har vunnit med Affinity Face.